Hej och välkomna till kanalen Finisar. Jag är så glad att ni är här. Jag hoppas att ni ska få en trevlig stund här i den här videon. Jag har ju bytt lite koncept här och utökat så att ni får lära känna de som kommer till mig lite mer sen när vi hänger med varandra och sen stylar vi. Och jag är så glad att ni uppskattar att det är lite uppdaterat. Idag ska alltså Elvis komma hit och Elvis har ju på väldigt kort tid blivit en så här liksom viral superkraft. Han är vad jag förstår 16-17 år. Rappar och han kör ju liksom verkligen med en alltså persona på sin Instagram där han ja men, pratar mycket pengar, rappar. Man märker liksom att han har ett alter ego och jag tycker han är så himla cool. Jag träffade honom när vi körde Splash, det här programmet som Joakim Lundell gjorde som jag var med i. Och han är ju verkligen, alltså, han är så unik och han bara drar till sig liksom folk, han säger roliga tokiga saker och han var också med i Hide and Seek där han var ju så extremt rädd. Det ska bli så spännande att liksom dra av skalen på löken på Elvis och se vem han egentligen är. Jag kan bara liksom tänka tillbaka till när jag var liksom i hans ålder, om jag skulle blivit så här viral, hur det skulle påverkat mig. Och jag tycker det ska bli spännande att försöka få fram den riktiga Elvis, för att det finns ju någon liksom högstadiekille där inne bakom rapparen. Så det ska bli jättespännande. Det är så kul också att det är så mycket liksom ja, med kändisar, artister som jag lyssnar på och influencers som jag ser upp till som liksom kommer hit till mig i Uppsala. Det är verkligen ett privilegium som jag är så himla tacksam över att de vill komma hit och att och inte minst att ni vill titta på det jag gör. Så jag vill bara tacka från djupet av mitt hjärta att ni finns och nu kör vi. Välkommen in. Yeah, talking to my mirror like I love you so much. Curving on my critics like I heard you, so what? You can't kill my confidence, I think I'm the man. Tally all the fucks I ever gave on my head. Nu är han här. Elvis. Alltså jag blir lika pirrig varje gång jag ska komma hit någon, det är så sjukt. Jag är ju en ganska sådär extrovert person, tycker det är kul att träffa nya ju. Men så hittar man sig själv lite nervös så här. Trevligt. Elvis! Ja? Välkommen! Tack så mycket! Jag är så pirrig! Va? Jag är så pirrig! Vet du, ska komma hit? Välkomna! Oj, hela gänget! Ni är som Entourage! Ja. Har du sett den serien? Entourage? Ja. Är det den här tecknade... Nej, det är massa killar som... Entourage. Det är en som är känd och så har de med sig hur många som helst. Aha. Och så bara går de på strippklubb och du så. Du tänkte på Couragehunden. Ja, exakt, exakt. Välkomna in! Oj, du kan hänga av, ni kan bara lägga grejer här i hallen. Känn dig som hemma. Gick det bra att åka hit? Ja, faktiskt. Ja, det var lite snön. Men... Ja, bra. Elvis missade första tåget så... Ja, jag hörde det. Vad hände? Hittade du inte spåret? Jag försvann mig faktiskt. Jaha. Så det blev lite knas. Men det gick bra. Lösa ett nytt tåg till han. Ja. Så jag ringde dem och allt. För att det är inte samma tåg. Från, alltså lite SJ från Hultsfred till Linköping. Nej, okej. Okay. Jag fick läsa flera samtal och allting. Ja, det löste du bra. Manager. Ja, ja exakt. Och vem är du då? Nej. Han är så här bakom kulisserna. Ja, jag ser. Han jobbar bakom kulisserna. Han skriver manus och allt möjligt. Är det sant? Va? Eller han lär sig, han lär sig. Vadå? Alltså typ så här... Så här filmer, små filmer. Är det sant? Ja. Och Elvis, alltså du har blivit värsta. Alltså, vad fan har hänt? Du är så viral, du är bara överallt ju. Ja, nej jag vet faktiskt inte. Det är mycket som alltså, vänder och sånt. Ja, hur känns det då? Det känns bra faktiskt. Ja. Måste jag säga. Skål. Elvis är det 16-åriga virala fenomenet från Hultsfred. Under 2020 när vi andra låg hemma och deppade släppte han sin debutsingel Selfmade som toppade listorna både på YouTube och Spotify. Elvis beskriver sig själv som Sveriges bästa rappare. Han är rik på cash men fattig på kärlek. Elvis har bland annat medverkat i program som Kurragömma, var det här borta? Splash, lugnt och försiktigt, och Hide and Seek. Själv säger han att den absoluta höjdpunkten i livet var när han träffade sin manager Selle. Och tillsammans har de som största dröm att Elvis, han ska bli världskänd. Det är mycket musik på gång i alla fall. Ja, fan vad fett. Det kan vi säga. Det kan ni säga. Kommer du kunna rappa något eller? Ja, kanske.
Du får göra det i studion sen, tänker jag. Har ni studio eller? Ja. Ja, men, här är studion. Ja, inte, jag har inte musikstudio. Aha. Eller faktiskt nästan en liten. Min sambo sitter där inne och gör musik inne i ett annat rum. Aha. Vad har ni på gång då? Ni ska göra musik. Är du med och gör musik också eller? Nej, jag bara styr och fixar lite samarbeten och fixar producenter till honom. Aha. Så jag har fått klara några låtar. Men två är släppta på Spotify? Nej, en är släppt. Selfmade, ja, det gjorde vi ihop. Men det ligger någon till under där? Oj, det är inte min låt, jag vet inte hur den har hamnat här. Är det sant? Ja. Det är någon som önskar sig vara Elvis. Jag fattar inte om han kom in på min profil också. Men det är ändå ganska fett, för när man söker på Elvis så kommer ju jättemycket från Elvis Presley upp. Men du kommer ju också upp. Ja, det är ändå bra gjort. Förut när man sökte på Elvis så kom inte han upp. Nej. Men efter den här låten Selfmade så kom han upp direkt. Så det är nice. Ja, när man har manager då löser det sig. Ja. Nu blir det bra va, Elvis första låten, Selfmade. Den första seriösa låten. Ja, den är skitbra. Ja, ja, den är. Vi har bättre. Vi har bättre, ja. Kanske spela upp då lite, eller hur? Ja. Har ni någon högtalare? Absolut, det har vi. Det kan vi göra va. Har ni på mobilen eller? Ja. Vår tune ju. Vad sa du? Liksom pappen på våren. Ja, sant. Jag tänkte inte på det. Var du planerar att du ska släppa? Ja, var du planerar att du ska släppa alla låtar? Tack för att jag fick lyssna. Ja, det är hans bästa faktiskt. Och de som har hört den tycker detsamma. Ja. Men vad är liksom, vad tanken, alltså, att du skulle bli rappare? Har du alltid velat det eller? Alltså först vill jag bara bli youtuber, men sen rapp. Jag vet faktiskt inte hur det kom till. Vad eller... tycker du är roligast då? Både och, faktiskt. För nu har du ju lagt upp en video där mot Vlad och vad det var. Så du kör ju lite youtube också. Ja faktiskt, jag tänkte börja lite mer nu. Men alltså, jobbar ni tre ihop eller är det mest ni eller? Alltså jag har mest, men han är så här, han kollar, han liksom observerar och... Lär sig. Han lär sig, ja. Precis. Fixa schemat då. Ja, man kan säga han är min assistent. Okej. Så. Fantastisk trio. Det är en ära att ha er här i soffan. Ja, samma faktiskt. Roligt att vara här. Ja, bra. Och att se det fina hemmet. Tack. Det är unikt, faktiskt. Känner du dig? jag tror Elvis är så här förvånad, så här, lite chockad för att typ när jag är med han så är jag en annan person. Ja. Men typ när jag är så här, typ när jag är med andra människor då är jag helt annan. Typ, så helt jag anpassar mig, kan man säga. Ja, jag anpassar mig. Därför är jag så mycket. Ni kan i alla fall känna er som hemma här och ni har verkligen ett rum att vara er själva så att ni vet. Då kommer det där, så ser ni oss. Men Elvis, känner du redo att köra första scenen på stolen om jag rekryterar dig? Utan att röra dig. Nu behöver vi nog kanske era hjälp och kasta in pengar. Eller ska jag också ta den liksom? Du kan ha en liten bunt. Är ni ready to rumble? Är du redo Elvis? Ja. Välkomna in i studion, jag står ju här med fina Elvis och vi ska styla, du ska få rappa lite för mig, känner du dig redo? Ja. Videon är i samarbete med Stay Hard och om ni vill handla någonting då använder ni koden LISA20. Ni kan läsa om vad koden gäller på här nere och alla plagg också. Dessutom den här, men också det jag kommer att sätta på Elvis kommer att vara länkat här nere om det är någonting ni vill handla. Men Elvis, jag tycker att vi kör igång, jag tycker du får plagg direkt, jag tänker att vi ska twinna. Ja. Ser du? Vad tycker du om den här hoodien? Ja, den är fet faktiskt. Visst är den det? Jag gillar texterna. Jag gillar också det. Jag stylade Arvid från Paradise Hotel, du vet. Ja. I den här fast beige. Också skitsnyggt. Kan man ta både och? Både street och classy. Ja. Jo, men det är som mig. Ja. Du kan vara som mig om du vill. En romantisk bärboy. Ja, det är perfekt att börja där så får du komma tillbaka. Då får du komma in Elvis! Alltså jag tycker trycket på den här hoodien är så jävla snygg. Jag tycker också det. Hörru, när man är hos mig då får man lite lager på lager. Ja. Jag vet inte, har du sett någon video? Ja, jo jag har sett, tror jag. Jag kommer inte ihåg vilka, men jag har sett att du har stylat alla. Vi ska få se på grejer här. Du kommer bli varm som satan. Ja. Du ska få på dig en väst här som jag tänker att vi ska ha öppen. Men hörru Elvis, när du håller på att fixa med musik och du ska släppa mer och sånt. Hur påverkar det skolan? Eller går du i skolan? Nej, jag går inte i skolan. Du går inte i skolan, men har du gått ut nian? Ja, jag har gått ut nian. Men det är ju gymnasiet du har slutat i för att du är ju kändis. You don't need it. Ja. Eller är det som tanken? För jag tänkte så här, hur påverkar det här skolan? Men det påverkar helt enkelt så att skolan inte finns. Alltså det är ändå corona så det är typ lika bra. Ja. Men det är ju några som kör distansskola under corona. Jag tror min skola gör. Ja. Men du, har du hoppat av gymnasiet eller har du aldrig börjat? Jag har hoppat av. Du har hoppat av. Eller, nej, jag har aldrig börjat för sen. Du har aldrig börjat? Okej. Vad hade du velat liksom, om du var tvungen att läsa någonting? Vad hade du valt då? Jag vet faktiskt inte. Det kanske finns något sånt musikgymnasium typ? Jo, det är sant. Men jag tror det är ganska tråkigt. Ja, det är du inget för skolan eller? Nej.
Vad var du bäst i skolan då? Svenska tror jag kanske. Jaha! Geografi typ. Mhm. Gillar du att skriva eller? Inte så jättemycket att skriva, men typ när man skulle skriva berättelser och sånt, då var jag ganska bra på det. Ja. Så ja, det gick typ bäst. Så. Det gick bäst. Fan vad fett. Geografi är jag så dålig på. Alltså, det är helt sjukt. Det där hade du kunnat lära mig en hel del. Du ska få på dig ett par skor. Vad tycker du om de här? De är feta. Eller hur? Och när man köper de här så får man med sig också vita snören. Om det är någon som är mer intresserad av det. Rockar du stoppa på dig? Nej, men du har väl ställt en susipeva inför Malou? Ja. Ja, den har jag sett av. Känner ni varann? Nej, jag har inte träffat henne, men vi har skrivit typ lite. Okej. Okay. Ska du inte göra något collab med Susie Pera? Var du inte det cool? Jo, kanske. Hon kollar säkert nu. Känner Susie? Ja, det tror jag. Tror inte du? Jag tror men om du var duktig och liksom skriva och sådär i skolan, är det du som skriver din musik, eller? Alltså, ja, faktiskt. Men liksom, vad får du inspiration därifrån då? Alltså, jag kan få hjälp alltså, typ ibland av vänner, typ nej, det här kan du säga bättre, till exempel. Sen kan jag ibland också tips och råd och sådana grejer. Ja. Så... Vissa typ alltså, har jag fått av folk ibland och sen, men de flesta har jag skrivit själv, alltså det mesta. Och hur, alltså, hur länge har du varit på att rappa sådär? För du är ju verkligen alltså, talangfull, det är liksom det, du är takt, du kan liksom det som rappare kan, jag vet inte vad jag har. Flowa, det är bra. Jag kan tydligen inte. Hur känns det här då? Ja, de har varit sköna faktiskt, jag gillar sådana skor. Jag tycker de var så jävla snygga. Ja, du såg ju innan också off-cam att byxorna kändes lite tajta. Ja. Och man hade kunnat gått upp någon storlek, men jag tycker ändå att det blir bättre och bättre ju mer lager vi får på. Jag tror ändå att de kommer alltså, sätta sig efter kroppen. Ja, jag tror det med. Du ska få en till jacka, Elvis. Många lager. Många lager, det är vinter. Ja. Det är det. Ja, den här jackan är fet alltså. Mm, jag tycker den är så eller, snygg. Heter de jeansjacka? Det här är ett jeansjacka, ja. Och så är det lite så här ull här som jag tycker är fint. Ska vi dra ut ärmen här? Och så hade du lite ny musik på gång som vi fick höra. Ja. Jag tyckte det var skitbra. Tack så mycket. Har du skrivit den själv eller? Ja, faktiskt. Den har jag skrivit själv. Är du liksom sugen och att det ska bli... Alltså att du kan åka på turnéer så här, eller vad är tanken? Ja, men jag tror det blir svårt nu alltså när det... Ja, men sen tänker jag. Ja. Känner du liksom att du skulle liksom våga stå på en scen och köra? Hur känns det när du tänker på det? Alltså det hade varit fett kul egentligen. Att du skulle liksom vara på någon klubb och köra. Ja, jag tror det var fett kul. Ja. Jag vill göra det. Jag tror du hade varit så duktig. Du känns ju liksom när man står med dig så här så känner man ju att man träffar liksom alltså Elvis utanför rap Elvis om man säger så då. Mm. Hur liksom slår du om? Alltså för att när du sitter på store hemma då är du så himla explosiv som det heter. Att du liksom, du är så mycket. Du är som Beyoncé, jag har ju Sasha Fierce. Ingen är som mig, brorsan. Ingen är som fucking Elvis. Det finns bara en Elvis, kom ihåg det. Folk som leker med och säger jag är som Elvis. Brorsan, du är inte som mig någonstans, förstår du? No me repetí, no me lo motizo por ti, no colaro tengo chemi. Brorsan, säg till mig, vilken annan rappare har så här många kedjor? Tell me that. Hur många har såna här kedjor? Ingen är som fucking mig, brorsan. Hur många gånger ska jag säga det här? Brorsan, hur många gånger? No kilo länge, no me da ponche. När hon är på scen så är hon på ett sätt och så på ett annat sätt i liksom i vardagen. Nej, men jag gillar att underhålla folk. Det gör du verkligen. Ja. Elvis, du är ju alltså du är helt fantastisk. Du ska få en mössa, brukar du ha det? Ja, jag har min Elvis-mössa fast jag inte kommer den nu. Ska de vara typ på toppen av huvudet eller så? Jag tror så där faktiskt. Jag menar att den ska sitta liksom ganska högt upp. Jag tycker du passar i det. Jag måste klippa mig tror jag. Det är lite coolt när håret kommer fram. Här ska du få matcha till märket på bröstet. Ja. Nu du. Nu ska man ta ner dem lite. Så här. Ja, så. Så. Lite coolare. Du kallas ju för livsfarlig har jag hört. Ja. Varför gör du det? Jag vet inte, alltså jag tror det var Jocke som kom på det. Den första gången jag var med i Kurajuma. Ja. Så jag tror det var därifrån jag fick det. Vad har du för relation till Jocke då? Du har varit med i tre av hans program. Nej, men jag tycker han är en, jag ser han som en bra vän. Ja. Och alltså, ska man säga, jag kan lita på honom, så jag gillar honom mycket. Ja, härligt. Hur känns kläderna? De känns bra. Du ser asfet ut, det är ascoolt. Ja, jag är varmare nu. Det här är ju din egna tröja, men den passar ju väldigt bra. Ja. Har ni sett att det är bra när ni matchar? Alltså dina skor, ja. Kolla i spegeln. Kolla! Ja, vi matchar den då. Twinning, det är nästan så att jag ska ha dina glasögon. Du har samma tröja. Kolla nu då. Nu ser det ut som att vi är på röda mattan. Som att vi bara står såhär, tja. Som att vi har någon grappgrupp. Har de slutat med röda mattan? Nej, under corona. Kort tid har de slutat med röda mattan. Är det inte där typ kändisgalor då? Jo, ja, det är, ja precis. Det är ju en röd matta liksom. Det är det som är röda mattan.
Men det skulle vara ett väldigt bra namn på ett event eller klubb. Ni vet vart ni har det först. Från Elvis. Heter du Elvis? Jag heter Elvis. Vad heter du i efternamn? Hamidovic. Hamidovic? Ja. Åh, vad har du för ursprung? Mina föräldrar kommer från Bosnien, men jag är född i Sverige. Okej, okay, fett. Är du redo att posa? Posa? Ja. I am back on the street, I am back in the beef, I got 30 hollows in the click magazine. Ayo babe, I'm a pusher, I'm dropping the keys, I'm a just like a charger, you know what I mean. Lately I've been living like I can't take a loss. They ain't wanna help me, that's what made me a boss. You can't kill my confidence, I think I'm the man. We don't give a fuck, that's what they don't understand. Okej, vi är halvvägs igenom. Hörru Elvis, du pratar ju jättemycket om att du är rik och massa pengar och sånt. Ja. Liksom, vad tjänar du i månaden? Ett par miljoner. Alla rappare, ni kan fucking gå hem, brorsan, ni kan fucking gå hem, okej. Så här vi gör, brorsan. Rappare, ni kan fucking gå hem, brorsan, så här vi fucking gör! Ett par miljoner. Är det på riktigt eller är det önsketänkande? Okej, nej, jag kanske överdriver lite. Men det är också bra, man ska ju manifestera som det heter. Man ska tänka vad som ska komma i framtiden så kommer det. Exakt. När jag pratade med dig också innan vi började filma så sa du att du var inte lika rik på kärlek som du är i plånboken. Ja. Hur går dejtinglivet? Det går bra. Gör det? Men har man tjej så är det mycket tid man måste spendera med. Ja, så är det ju. Ja. Så känns det som att du inte har tid med det? Jo, men alltså om jag har en tjej så vill inte jag att hon ska typ, alltså hon kommer säkert bli bara för att jag åker runt hela tiden. Typ om det är spelningar eller videos och såna grejer. Fast det finns också säkerligen tjejer som kan tänka sig att leva det livet. Kanske vill åka med eller kanske en annan artist som lever samma liv. Susie P till exempel. Om jag nu ska ha en tjej så tror jag det är bäst för mig om jag har en offentlig, för då gör vi liksom samma sak. Ja, det är verkligen så mycket enklare. Alltså det var ju som när jag träffade Henrik så, som liksom håller på med samma och som vet hur det är att vara framför kameran och liksom kan också vara mycket friare i arbetet och resa med mig och sådär. Så har det ju varit super, super mycket enklare. Exakt. Så det känns jättebra. Hörru, är du redo för nästa outfit eller? Ja. Okej, välkommen in. Wow. Nu du, hur känns det med de här byxorna? Det känns bra, jag känner mig som Jocke med de här. Ja, han brukar ha typ så här Gucci byxor. Ja, alltså du är så himla stor personlighet och liksom är så vågad. Ja. Så jag känner att man vill liksom få en stil på dig som är lite mer uttrycksfull, som syns mer. Ja, för exakt. Du känns ju som det när man kollar på din story och du sitter och liksom rappar och säger massa grejer, då vill man ju bara ha massa färger och coola plagg. Hur känner du själv? Alltså, vill du experimentera mer med din stil eller? Ja, jag har lite problem med min stil faktiskt. Ja. Det är ju så när man är rik då köper man mycket. Vad sa du? Det är så när man är rik då köper man mycket. För mycket att välja bland. Jag har faktiskt en följarfråga till dig. Ja. Och då är frågan, vad är ditt dyraste plagg? Oj då, vad kan det vara? Ställa vad jag för kläder. In med managern nu. Jag ser att du har en jordnadsbutik hemma hos dig. För att det är så mycket grejer? Ja. Alltså jag vet inte vad min dyraste plagg är. Men du håller ju på att göra reklam för massa Rolex och grejer. Alltså är de äkta eller vad är det för någonting? Ja, men vilka tänker du på? Du gör reklam på story för att man ska köpa Rolex på någon sida. Ja, men det är för de som kanske inte har råd att köpa en riktig. Då kan man då köpa en i kvalitet. Ja, jag fattar. Sätt på dig den här. Är den här fin? Får vi något svar av managern vad som är dyraste plagget? Har du någon koll? Ja, det är många av grejer som snurrar i hjärnan just nu. Jasså? Vill du dela med dig? Vad sa hans Rolex-klocka som han har hemma? Men det är väl ingen plagg eller? Det får ju det räknas. Ja. Men du har en äkta Rolex menar du? Du är förvarad så. Ja. Tiden funkar i alla fall. Ja, det är bra. Här ska du få ett par Gant-skor i alla fall. Ja. Varsågod. Vet du vad jag tycker du borde göra? Du borde typ bjuda in en följare som du sa. Det har jag gjort. Har du det? Jag gjorde det när jag fick 100 000 följare. Och nu har jag 195 000 här. Alltså prenumeranter. Så när jag får 200 000 så ska jag ställa en till för det. Så se till att prenumerera. Jag minns en gång min pappa när vi inte hade skor när man tog en sked och liksom... Det var innovativt. Ja, det funkar för också. Så är jag. Nu. Du kan bli mamma ändå, trots allt. Vi pratade ju lite grann om flickvän och dating och sånt. Hur ser din drömtjej ut? Snygg. Snygg? Ja. Hur är man snygg då? Vad är snygg i dina ögon? Alltså nej, men jag så... Jag gillar mer alltså hur snälla folk är egentligen, om jag ska vara helt ärlig. Det låter bra. Bättre att ha liksom en snäll tjej än en elak och så en skitsning liksom. Verkligen. Förhoppningsvis kanske du hittar någon sån där båda. Ja, det kommer ändå tror jag.
Det är jag helt övertygad om. Skorna är på, Elvis! Jag tänkte vi skulle ta en till följarfråga. Vi har fått in jättemycket frågor om din relation till Einar. Eller Einar kanske man säger. Ja. Hur uttalar man namnet? Einar. Einar. Ja, min relation var bra. Vi liksom träffades på ett behandling sedan 2017. Okej, så ni satt på samma hem? Ja, eller inte samma hem, vi gick i samma skola. Ja. Så ja, det var där jag träffade honom första gången. Du ska få en väst nu. Du, blir det stil från himlen eller helvetet? Det ligger också i betraktarens ögon. Ja. Jag tycker det är så snyggt när ärmarna är lite långa sådär. Så här. Du ska få en keps, brukar du använda det? Ja. Så du kan få välja själv om du vill ha fram eller bak. Jag tyckte det var så snyggt att det var lite så här beige-guldigt fram på kepsen. Här? Som ja. Liksom binder ihop den här färgen med byxfärgen också med det svarta. Du har ju blivit väldigt så här höjd av hon Exxon PH-spoiler också. Jaha, ja. Jäklar vad hon lägger upp om dig. Ja, jag vet. Vi har också liksom bra relation med varandra, så vi lägger upp på varandra. Men ni har liksom lärt känna varandra online, eller? Ja, exakt. Det är så himla härligt. Jag tycker det är så härligt att det är så många som liksom, det känns som att det är många som backar dig och som vill höja dig och så. Ja. Känns det svårt att veta så här, vem som gör det av hjärta och vem som gör det för att de vill få ut något, typ? Vissa, som jag tror du vet vad jag menar, har jag märkt av. Ja. Vissa kanske inte. Det får man lära sig. Alltså man kan aldrig veta egentligen. Nej. Och jag känner själv också, för jag kan få sådana frågor själv när jag sitter i intervjuer och sådär. Och det är verkligen, man får bara slappna av och gå på magkänsla. Och inte vara så himla rädd heller tror jag för att bli bränd. För att livet är ju bara en massa olika chanstagningar. Ja, precis. För jag vill heller inte ha liksom drama på mina sociala medier. Eller nej. Inte. Jag älskar att kolla på hide and seek. Jag älskar ju att kolla på reality överhuvudtaget. Men att det var en tävling och att det var lite skräckigt, jag var väldigt kul. Ja. Och du var ju utan tvekan den som var roligast att kolla på. Ja. Kan du berätta? För du säger innan att du liksom känner dig modig och det ska gå bra. Och sen när du kommer in så blir du fruktansvärt rädd. Jag trodde inte det var så läskigt, det var därför jag nej. Så. Ingenting. Nej. Du är inte rädd för någonting. Nej, inte rädd för någonting. Snälla, jag vågar inte! Snälla! Det räcker, jag skojar bara! Men sen när man kom in då var det var fett läskigt. Ja. Så jag blev skiträdd av hon som kröp och hon är med långt hår, mamman kallas hon tror jag. Okej. Okay. Så det var skitläskigt. Men det är också, jag är förvånad att man kan ha med, i och för sig ni är över 16 ja, men Zoe också, är hon över 16? Jag tror inte, jag tror hon är typ 13. För, ja det är det jag tänker, för det måste vara så här, skräck brukar ju vara så här. Ja, jag tänkte lite på det, undrar hon rädd hon kommer bli ändå. Ja, hon satt ju och gömde sig och grinade. Gjorde hon? Ja, tårarna bara rann när hon satt där. Ska du vara med i säsong 2? Jag vet faktiskt inte. Om du får frågan, är du med då tror du? Ja, utan tvekan, jag kommer köra över spöken. Alltså du är ju så jävla rolig att kolla på, du måste faktiskt vara med. Ja. Jag har själv faktiskt fått frågan, men jag vet inte om jag vågar. Jag tycker du ska testa ändå, det är läskigt men samtidigt så det är roligt. Men hur länge gömmer man sig? Jag tror du får 20 minuter och sen... Ja men hur länge väntar? Alltså gömmer du det bra kan du gömma dig i 5 timmar. Det är det jag menar, orkar man ligga någonstans i 5 timmar? Ja, jag vet inte om man orkar egentligen. Nej, jag vet inte om jag orkar. Hörru, vad har du för framtidsplaner? Förutom att du ska släppa en till låt som jag tycker var superbra. En collab med 6ix9ine. Okej, ormar, folk är snakes, bre. Har en bunt bram och en day-date. Sitter i en Audi, paffar en J, bre. Ejo, ejo, röker purple haze, bre. Lately I've been living like I can't take a loss. Stylingen. Ja. Vill ni handla någonting av det som jag har stoppat på Elvis eller något annat inne på StayYards hemsida, då använder ni koden. Är du med Elvis? Ja. Där ja. Lisa 20. Hur känns det Elvis? Jag tycker faktiskt det känns som att jag hittar min stil ändå. Det är unikt om inte annat. Jag gillar den då faktiskt. Bra, jag gillar dig. Och om ni också gillar Elvis så lyssna på hans musik på Spotify, kolla på hans videos på YouTube och följ honom för sjuka stories på Instagram. Eller hur? Ja. Och inlägg. Inlägg. Ja. Tack för att du har tittat på hela videon. Likea jättegärna så hjälper det min kanal supermycket. Och glöm inte att prenumerera. För ni är ju några stycken som har bättre stil än mig. Så kränkt! Vadå? Vart jag? Du får höra frågan sen Elvis. Så ska du få svara. Jag fattar inte.